Tack Globala torget och varmt välkomna alla ni som tittar på det här seminariet om global demokrati och varmt välkomna också till medverkande Folke Tersman och Eva Erman. Ja, i år är det ju 100 år sedan allmän rösträtt infördes i Sverige. Vi väljer till riksdag, kommun och landsting och sedan 1995 väljer vi även till EU-parlamentet. Frågan är när vi ska få välja till den globala nivån. Är det tid att börja införa global demokrati och i så fall varför? Och vilka frågor bör vi i så fall besluta om på global nivå? Vad säger ni? Vill du börja, Eva? Ja, det är nog dags för global demokrati, men det har det nog varit länge. Det är ju liksom en lång historia, demokratins historia. Så jag tänker att det är lätt att tro att det är någonting som har väckts nu i kölvattnet av intensifierad globalisering. Men jag tänker att problemet är lika vem som ska få vara med och besluta. Om man tänker att demokrati handlar om de som påverkas av besluten ska vara med och besluta. Så har det ju alltid varit en fråga vem som ska få vara med och vem som inte ska få vara med. Så egentligen är det här med gränsdragningen för demokratin lika gammal som idén med demokrati. Så det är inte så radikalt i teorin i alla fall som man kan tro. Och så har vi tänkt när vi röstade för att komma med i EU till exempel. Då röstade vi liksom 1994 då för att säga ja eller nej till ett nytt demos, ett nytt folk på en annan nivå. Men själva den gränsen var redan dragen. Vi hela tiden tänker oss att demokratin har en gräns. Så det är väl även så på global nivå att det har varit och det är många frågor som vi alla påverkas av på ett fundamentalt sätt. Kanske då framförallt klimatfrågor. Nu pandemin är väl ett jättebra exempel när det är virus. Jag tänker att vi pratar om att vaccinera en tredje boostspruta istället för att vaccinera andra. Sådana där saker, det är typiskt sådana som en global demokrati skulle kunna hantera, tänker jag. Ja, jag håller helt med Eva om att det är en idé som har en längre historia. Det är inte något nytt så att säga. Även om globaliseringen har väl gjort det här av de skäl Eva antyder här och gjort det här mer akut liksom. Och man ser behovet tydligare. Men ett väldigt viktigt steg i den här vi är i en utveckling redan som går kan man säga. Vi får se i efterhand, men som man kan tolka att den går i den riktningen. Jag menar, efter andra världskriget så insåg man ju de oerhörda riskerna med det system man hade då. Och då fick vi FN och vi fick de mänskliga rättigheterna. Vi fick andra institutioner på den här högre nivån, globala nivån. Och det fanns även ännu mer, ska man säga, ambitiösa idéer om att sätta alla kärnvapen under FNs beslutsfattande till exempel. Men sen kom ju kalla kriget emellan, så det blev en liten backlash kan man säga. Och just när det gäller vad en sån här struktur eller demokrati på den nivån skulle besluta om så är det väl just de här frågorna som kräver då global samordning. Och det är väl just vaccinet som Eva säger och det är klimatet, risken för krig, kärnvapenkrig och så vidare. Och jag tror jag som är lite aktivistisk för det här projektet, alltså jag tänker mig ju att liksom det är någon sorts subsidiaritet som ska styra vilka beslut som ska fattas. Så det är då tanken att alla politiska beslut ska fattas så nära medborgarna som möjligt, de närmast berörda liksom. Så att en världsregering ska inte liksom besluta om huruvida vi ska ha vänstertrafik eller högertrafik i Sverige till exempel. Men den ska bara då besluta om de här globala utmaningarna som exempelvis klimatet. De blir fler och fler, men det är det som är min tanke och mångas tanke skulle jag säga. Ja, tack, vad bra. Men är det inte lite utopiskt och kanske det finns till och med faror att det kan vara skadligt att införa global demokrati? Jag menar, hur skulle det fungera? Skulle det inte bli massa problem? Skulle vi verkligen kunna få en fungerande demokrati på global nivå? Det finns ju massvis med problem med detta. Hur skulle en världsstat se ut? Vill du börja, Eva? Ja, det är klart. Det är ett ideal som känns väldigt långt borta.
Så man kan alltid säga att ideal kan man förvränga och använda, och historien visar ju det, att man kan använda olika övertygelser på ett ganska förkastligt sätt, om man säger. Så det finns ju alltid risker, men jag tänker att det ska nog inte hindra oss att kunna tänka lite utopiskt. Jag tror att det kan också vara inspirerande och motiverande för människor att ha långsiktiga mål, även om vi vet att vi aldrig kommer någon. De kan vara omöjliga, till exempel. Och man kan ändå tycka att vi tar som nollvisionen i trafiksäkerhet, som har ändrat hela Sveriges tänkande kring hur vi bygger rondeller, att vi ska ha noll död i trafiken. Det vet vi att vi aldrig kommer ha så länge vi har trafik. Men det har påverkat hur man försöker hantera trafikfrågan, till exempel med många rondeller och många filer, som gör faktiskt att olyckorna har ökat men att dödstalen har minskat. Så att om man tänker att vi har sådana typer av ideal i vår vardag väldigt mycket, som vi vet att det är ouppnåeliga, så det tycker jag nog inte ska vara ett hinder, huruvida det är det eller inte. Sen om man har ett ideal så kanske man inte kan applicera det bara på dagens institutionella struktur, men jag tror att det är viktigt att ha ett ideal. Sen måste man tänka, hur ska vi nå det där? Men då måste man titta på, vad har vi för omständigheter nu och vad är det första bra steget mot? Det finns ju vissa som menar att ideal är farliga och menar att vi ska bara jämföra olika olika sammanhang. Till exempel Amartya Sen pratar om att vi ska bara kunna jämföra, han pratar om två berg, att bara som man vet att någonting är lite bättre, här i fall lite mer global demokrati. Vi behöver inte veta vad det perfekta globala demokratin är, men jag tror att ibland sådana som är kritiska mot ideal tänker ofta att man hela tiden kan jämföra något som är bättre och mindre bra. Det kan vi ju i väldigt många fall, men ibland kanske vi behöver något mer långsiktigt för att veta att vi går rätt väg mot idealet. Så att det inte går till det lite bättre, men som hindrar oss framtiden att gå till det allra bättre. Så jag tror att vi både behöver ideal och icke-ideala tankegångar kring det här. Och risken kanske med en alltför... Alltså om man tror för mycket, eller vad ska man säga, att man blir fanatisk och börjar att liksom offra människor för att nå det här målet. Det är kanske lite den fallgruppen som finns då. Ja. Ja. Mm. Alltså jag tycker att när man diskuterar det här, då framhålls ju ofta riskerna. Och vi pratade tidigare om Hannah Arendt som ju var skeptisk till den här världsstatstanken, för att ska vi då ha ett våldsmonopol, vad händer då? Om det liksom ledningen här inte agerar på ett bra sätt, var ska man fly då? Det går inte om det finns en sån här värld. Men jag tycker alltid, och det är lite synd att de där riskerna finns såklart. Och jag menar, om man vill gå i den här riktningen, det är inget man gör för skojs skull, så att säga. Utan det är ju en avvägning av risker med alternativen också. Alternativen glöms ju ofta bort när man tar upp de här riskerna. Man säger, det ska vi inte göra. Det är som att bevisbördan för de som vill ändra något är högre. Men i själva verket har ju vårt nuvarande system oerhörda risker. Klimatet är ju återigen ett bra exempel. Jag menar, vi har försökt nu med det här systemet att komma någon vart, men det ser ju inte särskilt lovande ut. Och det tror jag att man måste tänka på. Så att jag ser ju en sån här världsstat, precis som staten inom en nation, som ett verktyg, alltså ett instrument liksom, för att uppnå vissa saker. Det har liksom inget egenvärde, utan det är för att lösa vissa problem. Mm. Och de här problemen som vi står inför nu, de är ju så oerhört angelägna att de kan... Ja, de måste vägas in då liksom mot de här riskerna, så att säga. Även titta inom en stat så har ju så att säga våldsmonopol medför en risk. Ja, men det är ju det vapenlobbyn i USA så att säga framhåller då. Så att, men vi tycker ju ändå att det är bra med att staten har våldsmonopol. Vi tycker det är ett problem när det... undergrävs. Sen skulle jag bara till slut säga att alltså jag ser ju det här som en ganska lång process liksom, och jag tycker att Eva har rätt absolut i att det är viktigt med förekomsten av ideal och också viktigt med tänkandet kring detaljerna i det idealet, även om vi är långt borta liksom. Men jag tänker mig också, eller som jag ser det, att vi kan ta steg i den här riktningen som förhoppningsvis leder oss närmare det här. Men de stegen som vi kan ta relativt snart, de i sig kan hjälpa oss att lösa de problem som
en världsregering skulle vara en reaktion på då. Så att, men vi har redan, FN i sig är ju ett sådant steg som har hjälpt oss, även om det är klart att vi hade ju önskat mer positiva effekter. EU är ett annat exempel. Mm. Hörrni, när ni säger så här, när man säger världsstat, menar man då att det inte ska finnas nationalstater kvar, för då blir liksom hela världen ett land? Eller finns nationalstaterna ändå kvar i en världsstat? Förstår ni hur jag menar? Jag tänker då att de flesta tänker nog som en federal idé, att staterna blir som staterna är nu i USA. Men det där är ju bara ett, alltså världsstatsbegreppet, det är ett sätt att se det, att man tänker att man sizar upp som vi har med stora stater i världen nu. Mm. Det är ju inte mer konstigt än så egentligen. Så då skulle man kunna säga att nationalstaterna är ganska bra, för de har ju tränats in på att vara just de staterna. Så att egentligen så skulle det inte vara helt opraktiskt ur den synvinkeln. Men sen kan man också tänka sig att man kan dissekera begreppet lite grann och tänka att vi kan ha olika funktioner av demokrati på olika nivåer. Och då kan man tänka sig att vi har ett världsparlament. Om man är för det behöver man inte vara för en världsregering. Man kan också ha en position som är att vi, vad det gäller implementering, så ska det delegeras neråt så att vi inte har någon världsregering. Men att beslutsmakten ska vara global. Så det är ett annat sätt att tänka kring global demokrati som ändå har likheter. Men man sizar inte upp hela apparaten. Så att man tänker sig att vi har verkställande, vi har övervakning, granskning som är jätteviktigt. Implementering, beslutsfattande. Det är olika delar som kan ha olika. Och mycket i EU funkar ju faktiskt genom att vi har parlamentet är globaliserat då. Men inte väldigt mycket beslutsmakt i EU, eller verkställande makt i EU och stater. Ja. Jag tänkte vi skulle komma in lite mer på EU, just för att det är ju faktiskt är ett exempel på hur demokrati har etablerats eller håller på att etableras. Det är väl en process liksom, på en överstatlig nivå i alla fall, även om den är regionalt begränsad. Är EU ett, vad kan vi lära av EU? Visa liksom EU att det skulle gå att göra det här även på global nivå? Man är liksom frestad att svara som Ho Chi Minh lär ha svarat när han fick frågan: vad tycker du om franska revolutionen? Och då svarar han: det är lite för tidigt att säga. Ja, just det. Alltså personligen är jag ju, tycker jag ju, alltså EU är på något sätt ett väldigt viktigt experiment i de här sammanhangen, och nu, vi kan nu följa den organisationen under en tid, vi kan se en ökad demokratisering, vi kan se, menar jag, framsteg på många olika områden, inte minst miljöns djurskydd och sådana saker, och att den här samordningen har fungerat väl. Men sen ser vi ju också stora problem naturligtvis, som vi vill, jag menar, vissa stater kan man tycka försöker driva sina egna intressen på ett sätt som är lite oförenligt med det här, och det finns ju tal om att andra länder än Storbritannien ska lämna och sånt. Så vi får väl se där, men det är ju liksom bara en sorts modell. Jag tycker man måste kunna tänka andra. Jag menar, Eva säger att det är ju väldigt roligt, pekar redan på olika valsituationer man står inför. Och det finns ju andra, ett sånt där världsparlament, hur ska man rösta till det? Ja, en del menar då att man ska rösta på sin nationella representant, så att det ska finnas så och så många från Kina och så och så många från, kanske Sverige bara får en, eller Skandinavien får en ledamot. En annan tanke är ju att vi försöker återuppfinna så att säga det här partisystemet på den globala nivån då, att man röstar på partier. Ja, det där är en sån där vägval som jag tycker är intressant. Just när det gäller hur det har gått med EU, jag menar, jag kommer faktiskt ihåg, jag röstade emot EU, det ångrar jag idag, alltså att Sverige skulle gå med i EU. Men jag kommer ihåg väldigt starkt Ingvar Carlssons argumentation. Han sa så här: ja, det är klart att det här kan innebära att vi måste ta ett par steg tillbaks här i Sverige när det gäller jämställdhet till exempel och annat då som diskuterades. Men om det kan bidra till att EU som helhet tar ett halvt steg framåt, så är det någonting fantastiskt. Då är det värt det liksom. Och den liksom kosmopolitiska synen tror jag är viktig. Men det vore ju väldigt intressant att fråga Ingvar Carlsson nu.
om man tycker att det blev på det sättet, att liksom få en sorts bedömning av den där saken. Just det. Jag tror det här med parti, om man tänker så att det är policyområden, vissa policyområden som jag pratade om i början, ska vara det man, om vi ska ta subsidiaritetsprincipen på allvar, då kan, partier tänker vi mest ska presentera en hel idé om hur samhället bör se ut. Så då kanske det inte är så att det är det lämpligaste på global nivå. Kanske är så, om det är policyområden, då kanske det är till och med så, men Robert Dahl menar att vi kan inte supersize upp staten, för folk är så okunniga om politik som det är. Folk kan väldigt lite, vad ska då hända på global nivå? Men om man tänker sig policyområden, då kan det ju snarare vara så att många yngre generationer kan mycket, mycket mer om klimat än om massa saker politiskt i sin stat. Så då kanske partiet blir mindre viktigt, för det blir inte ideologiskt på samma vis. Jag spekulerar bara. Utan det kanske är gemensamma principer för hur man ska klara av klimat. Och då kanske det inte blir lika... När det blir mindre ideologiskt blir det ofta lättare. Så det kan till och med vara så att vissa beslut är lättare på global nivå än via partisystem. Alltså det där är jättebra poäng, tycker jag. Och det reflekteras lite i vad som händer just nu. Till exempel vill ju FN, och det här är liksom resultatet av många års diskussioner, knyta såna här NGOs närmare till sig. Som i en sorts konsulterande roll och vara med på möten och så vidare. Är det där en demokratisering? Ja, det kan man ju fråga sig. Det finns ju vissa krav på de här NGOs som ska, alltså frivilliga organisationer som inte har något kommersiellt intresse, som kämpar för klimatet eller naturen eller någonting sånt. De ska väl vara sådana då att alla som vill kan aktivera sig i det där, liksom, även om det kanske det är en lite konstig entitet att ha med beslutsfattande. Men det tror jag faktiskt är lite ett uttryck för just det som Eva pratar om här faktiskt. Att få in engagemang om policyfrågor på ett annat sätt. Liksom. Det finns ju liksom dels, om man tänker genomförbarheten, då, de här små stegen vi ska ta. Då finns det dels det här civilsamhällsspåret. Mm. Och sen är det ett spår som är väldigt hett, skulle jag väl påstå. Sen tycker jag att det finns ett underskattat spår, och det är staten. Att faktiskt i en icke-idealt sammanhang, återigen då som folket har, inte så att staten har något egen värld, utan det kanske är det bästa sättet är att demokratisera icke-demokratiska stater så att vi får ett mer välfungerande. För det har visat, empirisk forskning visar att alla internationella organisationer, de funkar bättre och mer transparent ju fler demokratier som deltar i samarbetet. Det kanske är svårt. Vad säger du? Nej, jag tänkte på det att demokratiseringen på nationell nivå kanske skulle underlättas om det fanns mer av demokrati på global nivå. Att demokratirörelserna i de här odemokratiska staterna skulle få mera hävstång, så att säga. Mm. Eller? Ja, alltså det är en sorts top-down. Det brukar ju folk vara väldigt skeptiska till. Men min medförfattare Torbjörn Tännsjö skrev ju en bok nu förra året om de här frågorna, kan man säga, folk och vilja. Och han hade tänkt sig så här att ja, men det är ju fantastiskt om vi har ett världsparlament och så får man bara vara med där om man är en demokrati. Och medan innan man blir en demokrati så måste de här platserna som varje land har stå tomma. Mm. Och då kommer den kinesiska regeringen se då det här parlamentet med hundratals liksom platser som står helt tomma där de kan komma in. Och att det kan vara väldigt liksom, motiverande. Mm. Ja, precis. Ja, knappast kanske. Och jag lägger till en sak till vad Eva sa där med staten. Ja, jag tror också det. Men en annan tycker jag är väldigt... Det civilsamhällespåret är hett nu. Men, och det sammanfaller lite med att faktiskt företag också, ni vet, i Parisavtalet till exempel kan bidra till processen och vara så att säga delaktiga i den processen. Så att det är på något sätt att man har tröttnat på politiken, att den är så långsam, och då vill man få in andra de där sakerna. Men en annan intressant spaning kan man väl säga idag, det är ju att domstolarna har ju börjat användas mer i de här frågorna. Jag menar, vi såg en framgångsrik stämningsansökan i Tyskland till exempel, när ungdomar stämde staten och fick igenom en ändring av tyskarnas klimatlag.
med hänvisning till ja, framtida generationer. Liksom. Och det där tycker jag också är rätt intressant. Greta Thunberg är väl också med i en sån här stämning av i något sammanhang. Jag kommer inte ihåg exakt detaljerna. Men, och då ser man att det här rättssystemet, så att säga, som ju är förknippat med nationalstaten givetvis, kan ha en väldigt viktig kan vara ett viktigt verktyg också. Liksom. Just det. Ja, ja, det är intressant. Sen tänker jag också att en viktig aspekt är att det är ju, vi måste ha så oerhört långt perspektiv på det här. Och det är så väldigt svårt att ha när man håller på med de här frågorna. Mm. För man vill gärna vara med när det hettar till. Ja, man vill gärna ha lösningar. Jag menar, bara början av 90-talet, innan David Held kom ut med sin bok om global demokrati. Man läste som statsvetarstudent, läste man inget om global demokrati. Folk skulle bara skrattat, och nu är det liksom ingen som inte gör det. Mm. Så dels händer det ju väldigt mycket i folks huvuden, om inte annat. Så att jag tänker att man får påminna sig om det hela tiden också. Hela uppbyggnaden innan EU kom till stånd och allting, och FN och allting. Så att, alltså, ja. FN, hörrni, generalsekreteraren Antonio Guterres sa i en intervju för inte så länge sedan att FN saknar tänder. FN kan liksom göra uttalanden, peka på problem och vädja till medlemsstaterna, men de kan inte fatta några bindande beslut. Och då undrar man, är FN en organisation som man kan bygga vidare på om man vill liksom skapa global demokrati, eller ska man liksom börja på något nytt liksom? Vad tänker ni om det? Ja, alltså, om jag får börja bara lite kort. Jag menar, ja, jag tror att varje lösning på många av våra problem måste involvera FN. Det är liksom, måste bygga på de institutioner som finns. Mm. Och han har ju alldeles rätt i att det finns en tandlöshet, och det vi vill ha är ju starkare institutioner på den globala nivån som kan fatta, så att säga, bindande beslut. Sen riktigt vad ett bindande beslut är, jag menar, kräver det då någon polismakt och så vidare, det är ju också en stor fråga. Men jag tror det är precis dit man vill gå, att man kan fatta de här besluten och, så att säga, se till att folk håller avtal till exempel som de enats om och sådana saker. Det är ju inte alltid säkert att det krävs en polismakt. Jag menar, före EU så fanns ju den här, ja, fanns en sorts informellt samarbete mellan stater i Europa. Det var en sorts förövning till EU, så att säga. Ur det växte EU fram. Och där fanns det inga sanktionsmetoder överhuvudtaget. Man kunde komma överens om någonting och så. Men det var ändå ganska effektivt, därför att alla ville ju vara med i den där klubben. Liksom. Så även informella sammanhang kan ha effekt, skulle jag säga. Liksom. Men kanske bara så långt. Och det är därför man vill gå vidare och få mer gradvis öka liksom, styrkan i FN. Jag håller helt med. Jag tror också att vi måste börja med det vi har. Sen tror jag också att FN... styrkan i tandlösheten också lite, för att det är därför folk ändå är med fast de inte liksom, ja, så att det är ju normskapande ur ett oerhört långsamt perspektiv, men de där normerna, de omvandlas sen till press. Vad som har hänt ofta är ju att i stater där man har haft, där ledarna i de här diktaturerna har bara gjort det för ansikts, för att visa utåt, men folket i det landet har börjat säga, men titta, vi har skrivit på barnkonventionen, vi har gjort det här, då har det börjat höras röster där. Så att det händer ju saker domestikt när man skriver på avtal, även om man själv bara har tänkt att det där gör vi bara för att vara med och leka i klubben. Så det kommer ha så lite av den här tandlösheten. Det är andra sidan av myntet på något vis. Om vi nu tänker att ha tänder skulle vara att man har en stark legal ordning och har enforcement sådär, implementeringsmekanismer som polisstat och hot om våld och sånt. Men det kan finnas fördelar med det, och då kanske man inte ska ha så bråttom med hur parlamentet ska se ut. Jag vet inte hur många som ska rösta. Det är ett problem i sig då. Men, utan just det här normpositiva spiralerna som blir av att de flesta yngre tycker ju många av FNs idéer är väldigt, väldigt bra. Inte bara på papper utan så. De grundläggande mänskliga rättigheterna. Mm.
Och jag kan lägga till där att vi där sitter med en stiftelse som heter Global Challenges Foundation, och vi gör opinionsundersökningar om den här frågan globalt. Och det ser ut som att stödet, nu vet jag inte hur allvarligt menade folks enkätsvar är, men stödet för den här tanken ökar, är ökande. Så det känns som att den har framtiden för sig, så att säga. Ja, det är roligt, det är hoppfullt. Så om vi nu tycker att global demokrati är liksom önskvärt, det är en långsiktig vision, men det är ändå önskvärt och vi vill sträva dit. Och då kan man liksom fråga sig, vad är första steget och vad ska vi börja? Och vi har pratat lite om olika vägar, så att säga. Och jag kan också nämna här nu i slutet på den här programpunkten att Demokrati utan gränser, som är arrangör här, vi driver framförallt en kampanj då för ett FN-parlament som då skulle fungera lite grann som Europaparlamentet, va? Med den som en modell eventuellt då, och som skulle möjliggöra bindande beslut då, så att FN blir lite mera effektivt och kan hantera då de globala utmaningarna. Vad säger ni om den kampanjen, och vad tycker ni? Vad ska man lägga sitt krut om man vill liksom verka för global demokrati? Vill du börja, eller jag har några saker annars. Men du kan börja. Ja, kör det, Folke, så får jag fundera. Ja, jag är ju också del i den där kampanjen. Jag tror ju att en rådgivande folkförsamling vid FN skulle kunna spela stor roll. Jag menar, och det borde kunna vara acceptabelt om den inte då till en början har någon reell makt, utan det är ett forum för att föra gemensamma diskussioner om gemensamma angelägenheter. Så jag är helt för det. Men det är inte det enda, tycker jag, man ska göra, utan det finns alla möjliga små grejer man kan göra. Jag är till exempel anhängare av den här tanken om en internationell miljödomstol då, vid sidan av den internationella brottmålsdomstolen, som tror jag också kan ha en sån här, som Eva talar om, normerande kraft. Även om den kanske inte har sanktioner eller liksom kan tvinga fram förändringar, så om länder ratificerar den här domstolen, så kommer dess beslut ändå ha stor betydelse. Så det är en grej. En annan grej som en ekonom och filosof som heter John Broome har kommit med, det är att vi skulle etablera en världsklimatbank där alltså länder kan låna pengar för att göra den här omställningen som krävs. Och det skulle ju vara en annan sån här samordningsinstitution då, som skulle potentiellt kunna vara väldigt viktig och liksom ta bort en del trösklar för den omställningen som krävs för klimatet just. Ja, just det. Ja, men det tycker jag låter jättebra. Jag tänkte dels på domstolar i olika policyområden som har haft väldigt framgångsrikt senaste åren, även om vissa inte vill vara med, så får det liksom lite skam över om man inte, så det är lite guilt och sånt som är med i det här normerande projektet. Mm. Sen tänker jag väl kanske att återigen att man kanske inte ska fokusera för mycket att företag ska vara med och det ska vara olika civilsamhällsaktörer. För jag tänker att grundtanken med civilsamhället i en demokrati, det är ju att vara en utifrån kraft, att mobilisera, att säga det här behöver vi ta upp. Skulle de komma in i beslutskorridorer och på ganska godtyckliga grunder som det är, för det är ju liksom inte Hells Angels och sådana grupper, utan det är goda grupper, då tänker jag att det finns alltid ett problem när man pratar om den här public-private partnership som är väldigt populärt i demokratiforskning på global nivå. Att man överdriver det. Jag menar inte att det inte finns bra initiativ, men om man överdriver det, att de ska med i beslutsrummet, dels så blir det helt, tror jag, bakbundet, och dels så blir det väldigt konstigt ur rättvisesynpunkt. Det är en grej jag tänkte, jag ville bara avsluta med det, att jag tycker att global demokrati diskuteras för lite ur ett rättviseperspektiv. Jag tror att ingen demokratiteori kan liksom lyfta ordentligt utan en grundläggande teori om rättvisa som fundament. Det får bli de sista orden här, Eva. Ja, förlåt. Ja, men det är jättebra. Jag tackar er, Eva Ehrman och Folke Tersman, för jättespännande inlägg i den här diskussionen. Tack. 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 Jättebra, hörni. Vi behöver